Tjena, det är Hampus här och välkomna till ett spel, ett indie-spel som heter Boson X. Och jag laddar ner det från en sida som jag inte vet vad den heter just nu. Men i alla fall, välkomna till en ny indie-afton. Jag vet inte vad jag ska kalla det här, men jag har börjat gilla att köra lite indie-spel nu på senaste tiden, som ni kanske har märkt. Så ja, vi kör. Det här är något slags strategispel antar jag. Nej, kanske inte. Det ska vara ganska likt Super Hexagon i alla fall, vad jag vet. Och shit, det var de här. Du, jag ska bara sänka lite här. Se. Nu ska vi se. Mycket bättre. Så, perfekt. Okej, okay. Oh shit. What? What? Aha, man håller... Oh shit, men hur svänger jag då? Det här var ju lite lustigt. Aha, vänta nu. Ja, ah, vänta nu, jag tror jag vet hur jag ska göra det här. Det är klurigt det här. Så, nu, och nu så. Okej, okay. Man håller in för att hoppa längre alltså. Nu går det ju bra det här. vad händer när jag åker på den här blåa egentligen? 20, oj shit, nu drog jag bara för jag läste vad det stod upp. Energy reading 20,78%. Aha. Undrar vad som händer när jag får fullt det. Kan bli intressant det. Så det är nog, förmodligen är det bra att åka på den blåa. Oh shit, där skulle jag svängt. Det var ju synd att jag inte gjorde det. Ja. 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 Det går bra ju. Jag måste säga att det går bra för första gången. Åh, oh shit. Okej. Man kan hoppa in i princip hur långt som helst om man bara håller in knappen. Vilket är lite konstigt. Så, perfekt. Åh, oh shit, vad snabbt det går. Det går alltså fortare, det är så fler blåa man tar. Okej. Okay. Det var ju kul. Åh, oh shit, nu går det fort. Nu går det fort. Oj, oj, oj. Hohoho. Oj, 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 att jag klarar det där. Shit, alltså. Okej. Okay. Åh! Oh! What? What? Vad händer nu? Congratulations. Neon practical particle discovered. Gravitation experiment unlocked. Okej. Okay. 100,52. Select experiment. Jaha, vänta nu. Nu är det nya grejer här. Vilken ska jag ta nu? Jag tar den här. Den ser roligast ut. Okej. Okay. Shit, allting flyger till mig. Vad händer om jag åker på röda då egentligen? Ska vi testa? Vi kan testa! Det var nära det. Oj, shit, shit. Ah, okej, okay, det var inte så bra. Så de röda försvinner då efter ett tag. Det var ju kul att höra. Okej. Okej. Okay. Det går ju bra ju. Det går ju riktigt bra det här. Men landa så sent som möjligt på den där. Åh, oh, shit. Nej. Nej. Jag skulle svängta. Okej. Okay. Men hur får man energi i den här banan då? Men det är ju blåa här med. Varför har jag inte åkt på dem för? Okej. Okay. Testa igen. men hur ska jag kunna komma upp dit egentligen? Egentligen. Okej. Okay. Det går bra, det går bra, det går bra. Oh shit, shit. Okej, jag lever. Nej, jag lever. Det här är skitsvårt. Det här är skitsvårt. Nu. Så blått. Blått. Jag gillar blått. Blå är en fin färg, det tycker jag. Åh, oh, shit. Åh, oh, okej. Okay. Ja. Oh, nej! Okej, okay, nu kör vi. det var mycket färre blåa block på den här banan. Vad jag har märkt i alla fall. Jag vet inte om ni också har märkt det, men jag har märkt det i alla fall. Det var inte så kul att veta det. Märka det, menar jag. Åh, oh, shit. Ah, nej, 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 nej. Jag måste tänka efter innan jag hoppar. Det går inte att hoppa framåt, för när man väl gör det då kan man inte svänga igen. Det är assjukt. För att hoppa höger och liksom flyga, då håller man in liksom höger pil. Men för att flyga åt ett annat håll, så håller man in den pilen. Och när man väl börjar flyga åt ett håll, då kan man inte avbryta det och flytta håll. Fattar ni vad jag menar? Jag är lite flummig när jag pratar när jag spelar, men det är bara för att jag koncentrera. Jag måste verkligen ha det där blåa nu. Ah, blå. Nej! Okej,
This is hard. Jo, men seriöst. Inte lika svårt som Super Hexagon, men det är ändå samma typ av svårigheter kan man säga. Jag vet inte om man kan säga så, men I can say that. Åh, oh, shit. Nej. Nej. Okej. What? Vad är det med musiken? What? Shit. Åh, oh, shit, nej. Jag skulle ha hoppat lite till mer till vänster där, tror jag. Det är svårt att få det där blåa. Nu ska vi se. Blått. Ja. Nej! Hur kunde... Jag tryckte på knappen där, jag lovar. Fram i syfalks. Nu är blått. Blå. Blått. Som märker så gillar jag blåa grejer. Men det är inte så konstigt. Vem gillar inte blåa grejer? Nej! Där kunde jag hållit in lite längre, tycker jag ändå. Det var ju synd att jag inte gjorde det. Det vore när jag skulle komma ur den här banan snart. Men det var inget roligt. Inga roligt. Inga roligt överhuvudtaget. Falling free. Free falling. Går det egentligen? Men... Shit! Det var dumt. Varför var jag tvungen att avbryta den? Det vet jag inte. Varför lägger de ens blåa där om jag inte kan ta dem? Det fattar jag inte. Ja, det verkar ju helt onödigt. Nu ska vi se. Nu går det bra här. Nu ska vi se. Haha. Oj, oj, oj. Åh, oh, nej! What? Jag åkte på den, det såg ni ju till och med. De där blåa går inte att ta. Varför har de ens de där? Det är skitstörande. Okej. Okay. Okej, okay, nu så. Blått! I love blue. Där. Så. Åh, oh, shit. Nu så. Nu så. Ännu mer blått nu. Så bra. Lite till blått bara. Lite till. Ja, ah, typ 60% mer, men ändå. Ja, ah, det är ändå lite. I mina ögon är det lite. Okej. Okej, okej, nu. Oho, gud vad fort det går. Shit, vad fort det går. Aha! Nej! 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 Hör du där? Nu kör vi. Okej. Man blir ändå bättre och bättre, tror jag. Tror jag i alla fall. Nej! Ja. Ah. Den här gången ska allting gå som det ska. Där fick jag lite blått till att börja med. Lite så här fin start. Eller vad det heter. Okej. Åh, där. Åh, där. Så bra. Perfekt, perfekt. Perfekt. Lite mer blått snart. Där kommer lite blått. Där kommer lite blått. Åh, där. Nej! What? Jag trodde jag kunde bara glida där, men nej. Det gick inte så bra det. Får nog tänka efter lite istället. Nu ska vi se. Jag tror nog att om jag kommer hålla på med den här banan så mycket, då får jag nästan byta banan då. För det här börjar bli löjligt. Det är säkert inte så svårt som det verkar. Det är bara för att jag är lite såhär oprofessionell. Där. Så, nu. Blue. Ah, oh, shit. Man blir helt såhär knäpp i hjärnan när man har spelat där tillräckligt länge. Det är verkligen så här Super Hexagon-känsla. Jag ska länka den där videon på Super Hexagon om ni inte sett den för det. Åh, men varför tog jag inte dem för? Det var ju väldigt onödigt. Shit, shit, shit! Ah, nej, nej, nej. Åh, oh, shit. Gud, hur kan jag fortfarande leva? Jag fattar inte det. Ah, shit! Ah! Där! Åh, oh, okej. Okay. Så. Åh, oh, nej, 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 nej. Jo, jag vann! Jag vann banan i alla fall. Tror jag. Vad har jag låst upp nu då? Det ska bli kul. Radiation. Radiation. Det verkar ha typ med grundämnen att göra på något sätt. Men gud, skämtar du? Jaha, de stannat till slut. Tänkte väl det. Det såg lite omöjligt ut det där. Ja, det där var ju dumt av mig kanske. Okej. Okay. Det är skitstörande för man vet inte vart de kommer hamna. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Där fick jag lite partiklar, hör jag på att säga. Energi är det väl, men det är väl samma sak antar jag. Kanske inte. Men ändå, nej. Den där var alldeles för smal för mig att hoppa på, verkar det som. Okej, nu ska vi se. Nu ska vi se. Så. Okej.
Okej, det går bra, det går bra. Det går bra det här. Det går fint, det går fint. Det går prima. Prima solströmming. Nu ska vi se, Och så där. Det här är en skitstad. Alltså, man vet inte om man kommer dö eller inte. Det är det. Åh, shit. Hur kan jag fortfarande leva? Det går så himla fort nu. Ah, shit, shit. Ah, blott, blott. Nej! Nej! Det var alldeles för tajta hopp där. Jag har aldrig kunnat klara det. Nej, shit. Nej, den lurade mig lite faktiskt. Åh, nej. Jag trodde jag kunde göra det, men det kunde jag visst inte. Åh. Det här spelet blir bara sjukare och sjukare. Inte sjukare och sjukare dock, men nästan. Nu kommer jag här igen. Alltså, skit, man får aldrig liksom... Man får aldrig chansen liksom till att... Jag få någon energi på dem där. För de är... Man måste hoppa direkt när man har landat. Nu är det lite blått här. Så. Nu ska vi se. Oh, what? Vad var det? What? Aha, blått. Nu ska vi se. Energi heter det. Men jag säger blått för jag gillar blått. Oh, shit, de där är inte roliga. Ah, ja, jag kommer dö. Nej, jag dog. Okej. Det här är blir sista försöket på denna bana. Har på 11 minuter redan. Shit, vad tiden går fort. Sista försöket nu på den här. Sen tar den där andra som har låst upp. Så lämnar vi den här till sist för den här var dödsvår. Åh, shit, fel. Alldeles för fel. Det här är sista försöket. Jag ska klara det. Nej men du, det där var inte ens meningen. Vi kan köra om den lite. Tycker nästan det. Tycker att jag är värd. Åh shit. Det är något som menar att man ska hoppa på dem där. Men jag gör det i alla fall för YOLO. Riktigt YOLO nu. Ja, den där kunde jag nästan inte ha tagit. Ja, men hur ska jag kunna ta den som hänger där uppe hade du tänkt. Nej. Orkar inte med. Nu kör vi den här. Det här är väl något speciellt tror jag. What? Shit, what? Inte den. Den här. Den var rolig. Typ. Shit. Man ser ju ingenting. Åh, nej. Skämtar du? Man ser ju ingenting här. Shit. Gud. Shit, pannkaka. Jag kan inte hoppa så tidigt för då flyger jag in i väggen. Den här var dödsvår. Så nu ska vi se. Nu fick jag lite blått där i alla fall. Jag vet hur det är. Åh, shit, de försvann. Men det här var ännu svårare. Shit. Nu ska vi se. Där. Blått. Haha. Rött. Det vill jag inte ha direkt men. Nej men va? Jag kan bara nudda den för annars dör jag. Då säger vi så. Nej men du. Den där kunde jag väl ha fått. Den var lite taskig faktiskt. Den var lite taskig du. Där. Nu. Nej. Nej. Det här är inte roligt längre. Det är inte roligt alls du. Sista försöket på denna eller? Nej. I will make it. Even if I die. Fast då klarar jag det inte i och för sig. Men ni förstår nog vad jag menar. Åh. Nej, så kunde man inte göra. Åh, herregud. Ja, men du, jag testar den här. Jag tror den här är enklare faktiskt. Alltså, shit. Jag hatar det här steget här. För man får aldrig chansen. Man måste liksom bara ta det blå som ligger först där och sen kuta. Man är inget val. Haha. Nu är det som det inte var meningen att man skulle göra igen. Vad är det där för någonting? Jag fattar inte det. Tänk om jag nuddar den, men då dör jag då, eller? Så. Åh, nej! Jag börjar bli riktigt sur på detta spelet. Där. Så. Okej. Så. Där, nu ska vi se. Och så under den där. Mellan de här. Shit. Där, så.
Och lite blått attack. Åh, blått. Åh, inte där. Vi ska inte hoppa på dem. Aj, aj, aj. Inte meningen. Inte meningen. Nej. Nej. Så. Det här är skitkonstigt. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Shit. Hur kan jag fortfarande leva? Jag fattar inte det. Ah, det här spelet är sepsvårt alltså. Shit. Ha. Där, så. Åh, blått. Nu behöver jag bara lite mer blått. Lite mer blått bara. Där, så. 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 Där fanns det lite, men det skiter vi i. För vi vill inte ha de blåa. Vill vi egentligen, men inte just nu. Nu har jag inte tid. Nu är jag alldeles för koncentrerad på att leva här. Så. Jag skiter i resten. Jag kommer inte kunna ta den då. Åh, shit. Nej. Nu är jag sansad. Jag har Gud på min sida nu. Det kan jag lova er. Shit, vad mycket elgrejer det är. Jag gillar inte dem. De verkar farliga fast de är inte det. Fast det vet jag inte. Man kanske kan dö av dem. Åh, shit, där, nu, så. Perfekt, så. Blått, här tack, så. Ja, blått, så. Shit. Åh. Jag gör det hela tiden grejer som jag inte tror är meningen, men det är säkert meningen. Så blått. Blått, ha. Nu är jag på G här. Nu är jag på G. Blått nu. Så, nu fick jag lite blått där i alla fall. Ah, jag gillar inte denna. Jag gillar inte denna. Alls. Oh, jag klarade. Jag trodde inte jag skulle klara. Shit. Oh my god. Oh shit. Ah, det här är sjukt. Hur kan jag fortfarande överleva? Leva menar jag. Det här är ju helt knäppt. Vad händer? Där, blått. Nej! 80%. Jag ska klara detta alltså. Jag ska klara detta. Ja, inte på det sättet kanske. Så. Nu fick jag lite blått där. Jag gillar inte detta steget. Det är så lätt att döda. Varför man hinner inte med att hoppa. Oj. Åh, vänta ett tag. Förlåt, jag råkar stänga av hela spelet. Se om jag kan starta upp det här igen kanske. 3, 2, 1. Nu startar vi inspelningen. Så, nu kan ni se allt igen. Mitt fel. Jag råkar trycka på escape för många gånger. Men sånt är livet. Okej. Varför hoppar jag inte på det blåa för? Det hade varit väldigt bra om jag kunde göra det istället. Så jag får dampa runt. Där, okej. Okej, så. Så. Så där. Ja, så. Nu så. Shit. Alltså, det är läskigt att... Oj, nej. Det är läskigt att jag vet inte vad som händer om man hoppar, om man åker på den där el. Vi kanske ska testa det bara för att se vad som händer. Jag lyckas aldrig nudda dem, men... Någon dag. Ska vi testa. Även om vi skulle dö. Men det är det värt det. Nu kan vi testa det. Nu är perfekt läge. Nej. Okej, de är bara där för att. Okej. Skönt att veta. Behöver inte bry mig om dem alltså. Fast det är inte så lätt när de låter så mycket. Okej, nu börjar vi komma i fas här. Hör på att säga. Så. Sådär. Nu så. Så. Och sen här på. Så. Här är så äckligt. Så. In i tunneln. Och ut. Nej! Nej! Jag kunde dö dem. Ja, men skämtar du? Ja, jag måste avsluta videon nu i alla fall. Nej, men jag måste tacka er. Jag tackar er för att ni har kollat på videon. Glöm inte att gilla videon. Subscriba. Och gilla videon. Och subscriba. Och kommentera. Och favoritmarkera. Så syns vi i en annan video. I en annan indie-video förmodligen. Jag vet inte. Men ja. Så. Hej då.